And from Luke, then the disciples of John reported to him concerning all these things. And John, calling two of his disciples to him, sent them to Jesus, saying, Are you the coming one, or do we look for another? And when the men had come to him, they said, John the Baptist has sent us to you, saying, Are you the coming one, or do we look for another? At that very hour he cured many of infirmities, afflictions, and evil spirits, and to many blind he gave sight. Jesus answered and said to them, Go and tell John the things you have seen and heard, that the blind see, the lame walk, the lepers are cleansed, and the deaf hear, the dead are raised, the poor have the gospel preached to them, and blessed is he who is not offended because of me. Då kanske du undrar, men det här var ju för 2000 år sedan. Then you may wonder, this was for 2,000 years ago. Men Bibeln säger att Jesus är densamma idag och går. But the Bible says that Jesus is the same yesterday, today, and forever. Hur kan han göra de här grejerna idag då? How can you do these things today? Och det gör han genom de troende som tror på honom. And he do it through his disciples, them who believe in him. Jag själv har blivit förvandlad när jag fick möta Jesus. I myself have been transformed when I met Jesus. Vet jag sa det, så Jesus söker det som var förlorat. I said that Jesus is seeking those who are lost. Jag var en förlorad man. I was a lost man. Jag var så långt ner som man kunde komma. I was so deep down I could come. Genom droger och alkohol. Through drugs and alcohol. Och genom fängelsevistelse. And through prison. Och när jag gick på gatorna så var man förkastad. When I walked up on the streets I was refused. Ja, det kan jag förstå. And I can understand that. Vi var ett gäng som inte var speciellt snälla. We was people who was not very nice. Men sen var det en dag. But it was a day. 1987. 1987. Så mötte jag en man. I met a man. Han kom och berättade för mig om Jesus. He came to tell me about Jesus. Och jag sa precis som de flesta säger. And I said as most people say. Ja, men kom inte till mig och prata om någon religion. Don't come and talk with me about religion. Du ser hur det ser ut. You see how this looks like. Hur kan du säga Gud är god? How can you say that God is good? Du ser alla krig, religionskrig. You see all the religious wars. Och så mycket elände som händer i hans namn. And so misery is made in his name. Han tittar på mig med sina varma ögon. And he looked upon me with his warm eyes. Och han log åt mig. And he smiled at me. Då sa han, Dag. And he said, Dog. Har du hört vad Jesus har gjort? Have you heard what Jesus did? Hörde du att han spikade fast honom på ett kors? Did you hear that he was crucified upon a cross? Och först piskade de honom och plågade honom. And first they scourged him and they afflicted him. Fast han gick på gatorna i 3 års tid. But he went upon the streets och gjorde gott. and did good. Men när de jagade honom. But they hunted him. Men vet du vad så? But did you know what? Han var tvungen. He had to. Att låta sig göra detta. They had to allow them to do this upon him. Att de fick spika upp honom på det här korset. And he was nailed to this cross. Genomborra honom med spikarna. They nailed him with the nails. Vet du, en sån Dag. And he said, Dog, Det gjorde han för dig. I did it for you. Och jag tänkte, men vad då för mig? And I looked upon him and said, for me? Jo, han gjorde det för varje individ. He made it for everyone. Från den tid och framåt. Tills han kommer tillbaka. From that time until he comes back. Det var syftet med att han kom. That was the purpose because he came. Ja, och jag frågade, men vad har det här med mig att göra? But what has this to do with me? Han talade till mig. And it talked to it with me. Du är frikänd. You're bought. Jag sa, men du har ingen aning om allt vad jag har gjort. But you don't have any clue what I have done. Jo, sa. Yes, I said. Vi alla har gjort saker. We all have made things. Ingen kan komma till Gud. Nobody can come to God. Utan genom Jesus. But for Jesus. Och han förklarade för mig hur jag kunde vara frikänd. And he explained to me how I could be free. Genom när Jesus dog på korset. Through when Jesus died on the cross. Då var det en revolution i hela universum. There was a revolution in whole universe. Och över alla människor. And on all people. Då köpte Jesus människan fri. Then Jesus redeemed. Men var och en som säger ja till honom. And everyone that says yes to Jesus. Blir frälst. Will be saved. Tar emot honom med sitt hjärta. Receives him into his heart. Och han sa, jag kommer inte fördöma världen. And he said, I didn't come to condemn the world. Jag kom för att frälsa världen. I came to save the world. Men människan dömer sig själva. But man condemned themselves. Det står också, den som inte tar emot Jesus. It says also that those who don't receive Jesus, har inte Gud dömt. they have not Jesus judged.
Utan de har dömt sig själva. They have judged themselves. Att de inte vill tro And they don't want to believe på honom och ta emot honom. on him and receive him. Det är samma sak. Same thing. Om det skulle ha hänt det skulle vara gift över hela Uppsala. If there would be poison on for all Uppsala, Det skulle hända katastrof över Uppsala. it would be a catastrophe upon Uppsala. Och vi skulle veta inom 20 timmar skulle vi vara döda. And we would know that in 20 hours we would be dead. Men så kommer en åkare till Stora torget. And there goes someone to the square in. Och han har en tunna med väska. And had something with some liquid. Var och en som dricker den där väskan All this, drink this liquid, kommer inte dö, kommer bli befriad från giftet. will not die, but we will be free from this poison. Så den som tar den här väskan och dricker So they that receive this liquid kommer inte dö. will not die. Men den som säger nej, jag tror inte på detta. But they say, I don't believe in this. Jag vill inte dricka den här sörjan. I don't want to to drink this poison. Kommer att dö. Will die. Vems konsekvens är det? Whose fault is this? Jo, det är den som inte ville dricka. It is the one who didn't want to drink. Och konsekvensen är att när man säger nej till Jesus, And the consequence when you don't receive Jesus, då blir det att vi går förlorade. and we get lost. Alltså han har redan betalat priset So he has already paid the price. och gjort allt. And he has made everything. Och hur gör man då? And how do you do this? Sören sa åt mig, säger Dag, This my friends told me, besluta dig och bekänn Jesus som din Herre. decide and confess Jesus as your Lord. Då säger Bibeln, Then the Bible says, så ska du bli frälst. and you will be saved. Och jag gjorde detta. And I made this. Och det förvandlade mitt liv. And it transformed my life. Idag är jag gift. Today I'm married. Jag har 5 barn. I have 5 children. Och jag har många barnbarn. I have many grandchildren. Det var helt otänkbart förut. That was unthinkable. Det var för att jag fick möta den levande Guden. But it was because I met the living God. Han söker upp det som är förlorat. He seeks these who are lost. Han söker dig, min kära broder, hoppas jag säga. He seeks you, dear brothers. Söker dig, Uppsalabo. He seeks you. Och här idag kan du göra ett avgörande. And today you can decide. Du kan göra precis som jag gjorde You can make the same as I did. 1987. 1987. Jag sa ja till Jesus. I said yes to Jesus. Och jag vet idag, And I know today jag behöver inte frukta för den som kan döda mig. I don't have to fear they who will kill me. Jag vet att jag går rakt in i pärleporten. I know that I will go enter straight into heaven. Och en frid på insidan. There's a peace inside. Och jag vill bara säga till dig, bekänn Jesus. I just want to say to you, confess Jesus. Ta emot honom. Receive him. Halleluja. Hallelujah. Gud välsigna dig. God bless you. Och om du undrar någonting, If you wonder something, helst vill vi be för dig. we want to pray for you. Så kom gärna fram. So come here. Du kanske har någon sjukdom. Maybe you have a disease. Vi ber för allt. We pray for everything. Men vi kan inte lova dig någonting. We cannot promise you anything. Men vi ber, vi har sett under. We have seen miracles. Och Gud kan göra ett mirakel i ditt liv. God can make a miracle in your life. Det finns någon kanske här Maybe there's someone here som går med självmordstankar. who has suicidal thoughts. Det Gud kan lösa dig. But God can release you. Ropa till